Välkommen till en ny video med oss. Ja, i den här videon så har vi lämnat Hornborgasjön och vi har gett sig till Dalsland och frikamping. Tanken vi skulle frikampa i 2 dagar, men det blir 4 dagar. Vi åkte direkt till firmans parkering på fredagen där sen då. Agneta blev sjuk det. Ja. Du hade feber i 2 dagar så att det var inte mycket filmat då, utan då satt jag mest och redigerade bara och satt och kollade när fiskarna hoppade där ute i sjön. Och det var lugnet där i Ängebykärn. Det är ett av våra smultronställen. Det ligger cirka 14 mil hemifrån från Kungshamn då. Ja, ni hör katter jamar. Och vi har gått runt där i området i Ängebykärn då. Och vi stekte in våran stekhäll då, men den kommer inte i denna film utan det kommer i nästa film därifrån. Det blir mer än en film därifrån. Det var så mycket filmat där så att håll till godo. Häng med. Häng med. Vi hittade en annan villus gjorde vi på kartan och vi åker till Vara istället. Så ser vi åka genom gamla stan i Vänersborg då. Står vi ringleder runt Vänersborg till Dalsland sen så att vi slipper åka i centrala stan. Det är lite bökigt. Så Vara är lite en omväg på 1 kilometer ungefär. Så där tar vi. Ja, de här vyerna har ni sett tidigare. Villus i Falköping för 3:e gången. Först var det villus i Vänersborg vi skulle till. Och sen blir det villus i Vara tänkte vi ta för den på vägen. Så när vi åkte från Broddetorp så hamnar vi här i Falköping. Och det här villus kan jag ju nu va, så att vi åker in här istället. Så får det bli. Hey darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Hey darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car, leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city, let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday, baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey, come on now and take my hand. Nu har vi kört 192 kilometer från Hornborgasjön till Ängebykärn i Dalsland, cirka 2 mil väster om Åmål, inlandet där. Och det här sjön tillhör ifiske.se. Jag har varit här förr har vi varit och jag kommer inte ihåg vad det kostar. Det här bara swishar en slant dit och så får man en biljett på sms då. Eller e-post då. Någonstans mellan 150 och 200 kronor kostar det dygnskort. Man får ta max 3 fiskar. Men jag vet inte om jag ska fiska här. Jag ska bara vila upp här lite grann och njuta av lugnet. Det får det bli. Vi får se om det står några andra folk här också. Hyfsad väg hit i alla fall, men brevbaren inte fick en möte där förut och det var väldigt tajt. Det var nästan i diket med mitt högra hjulpar där. Det finns bryggor runt hela sjön här så att det är lätt att fiska, det är lättfiskat är det. Och så är det vinterfiske tillåtet också.
Och så finns det toalett. Destinationen finns på din vänstra sida. Toalett finns här och i den röda byggnaden där. Och soptunna finns. Och där är brygger. Är det handikappsbryggen? Ja, där kan man komma upp i rullstol och grejer. Ja, det var ingen folk här idag i alla fall så. Nu ska vi köra upp nu då, detta hållet va? Ja. Det var lika bra att vi går på vänder där. Jag kommer inte runt där borta. Jag tror inte det. Men vi brukar ju vända där och så står vi med nosen utåt. Ja, jag ska... Det är ju mycket lättare att köra ut. Ja. Ska jag stå på den sidan eller den sidan? Den sidan klart. Den. Ja. Känner ni igen det här stället? Den här bilden är med på ett intro. Det är ett av våra smultronställen i Dalsland, cirka 14 mil hemifrån. Och här är det alltid lika lugnt. Man kan ta det bättre. Man har inte en nål falla i marken, alltså. Det är så tyst i det nu. Helt vindstilla. Ja, det är helt tyst här alltså. Du har inga fåglar heller, hur är det? Det brukar vara lite sjöfåglar som skränar och så. Ankar. Ja, det brukar vara här på sommaren då, lite ankar och sånt. Men vi ser inga sjöfåglar här, de har flyttat redan. Så det ser man ett och annat bak där ute vid sjön bara. Det är helt underbart. Ja, det är det. Helt tyst är det. Ja, här är kärnet. Bryggor här runt om hela sjön då. Andra sidan finns det också massor med brygger där. Där också en. Och ditåt. Sjön kanske är, vad kan det vara? 400 meter gånger 200 kanske. Något sånt. Stort är det ute. Men du kastar ute med spö till andra sidan, det gör man ute. Helt vindstilla är det. Och nu kom solen fram också på andra sidan. Kolla, vackert. Där brukar folk sitta och fiska på våren då. För den här sidan är i skugga. Å andra sidan är det varmt. Så det kan vara fruktansvärt skillnad på temperaturen om man sitter där borta eller här och fiskar. Det är en liten badstrand där också. Ja. Jo, det är kanske det. Där kan man nog krypa ner och ta ett dopp också om man vill. Jag har sett folk bada här också. Bada där också. I den bryggan. Där badar de också. Där badar de också från den bryggan då. Men det finns väl en sjö till här? Ja, det finns där en sjö till bakom. Där. Bredvid det. Vi går bort dit, gör vi. Ja. Gud vad fint solen ligger där borta på andra sidan nu. Jättefint. Det är inte speciellt varmt ute nu. Kanske 12-13 grader, men ändå fryser man inte för det är så vindstilla. Badstrand. Ja, där kan man gå två i bredd i alla fall i. Det är där de drillar upp fisken på, från sjön då, när man fått den då. Ifall de är, att vi tar ut från bryggan. Båtsättning av någon slag. Jag vet inte vad det är för något, men det är i alla fall lite strand. Kanske sätter dit fisk. Ja, just det. Det kan vara det släpet de kommer hit med och sköter fisk här. Det kan det vara. Det är faktiskt mycket troligt. Jag tror det. Nu går vi upp på en flytbrygga här. Oj. Här får man inte stå still. Parkering står det. Parkering för vad? Den var på bryggan, den skylten. Det är väl handikappsbryggan det här? Ja. Först och främst. Ja visst. Här har vi stått och fiskat ett antal gånger och... Det finns en bänk att sitta på här, även om man inte är rullstolsbunden. Men kommer sådana så får man ge plats. Det är ett obligatoriskt. Det tycker jag själv att det är. Där borta står vi och det har tillkommit en bil till där. Då, så att vi var själva här först. Men det är alltid tryggare att stå två. Helt klart. Där vakade. Oj. Ah, nu försvann det. Jag såg ett vak. Vi visade med kameran. Tänk att ta en stillbild på den... en meters regnbåge som var på luften som vägde 8 kilo. Det är ett riktigt fint ställe det här.
Hit brukar vi åka när vi är på campingen och det är lite för stojigt där, så tar vi några dagar där. Handlar på vägen så åker vi hit och så grillar vi här och njuter, löser fiskekort, köter med andra husbilister. Det är helt okej det. Ja, så finns den här ringar lite här och var också runt sjön då, så att det är tryggt för den som ramlar i. Här har de en sån här livräddningsstege då. Och det är ju till för isfiske då. Har jag fått lära mig någonstans. Och så är det sån här lång krok där, en sån här rörkrok. En krok längst upp där då. Så man lägger den på isen och så man inte åker igenom då. Jag har förstått att det, för de har ju öppet här även på vintern då för pimpelfiske då. Stor och saftig informationstavla här. Välkommen till Ängebykärt, en del av Åmål, och det är riktigt bra i det. Där ligger Åmål. 14 kilometer in hit. Där ligger det. Står en vit skylt på vägen här, Ängebykärnet då. Det finns turistbroschyrer här också. Vi sitter Åmål, vi sitter Åmål. Åmål är visst en väldigt turistvänlig stad för husbilister också. Det kostar, fiskekort för vuxen kostar 150 kronor. Fiskekort junior 10-16 år är 75 kronor och gratis i vuxet sällskap under 10 år då. Har du flytring så kostar det 200 kronor. Och det går att köpa på nätet då. Det är bara att klicka i de här hieroglyferna, eller vad heter de, QR-koderna då. De köper fiskekort på nätet direkt. Ja, där är ju dasset då. Det är vanlig mulltoa då. Så där går jag inte in och filmar, för då måste man klädnypa på näsan. Nu är det en spång här ut. Annars måste man ha gummistövlar. Det är jävligt bra gjort alltså. Att de har gjort den här spången ut hit. Annars är det ett kärr här då, på båda sidor. Finns nog hjortron här då. Vi har ju sett här förra om åren att folk kommer här på sommaren och plockar blåbär. Och sen när vi varit här på hösten så kommer folk med hinka med lingon då istället. Så där augusti, september, någonting på sommaren i juli, så är det blåbär som gäller. Och de är inte borta många timmar där, vet du, i skogen, så kommer de varsin hink. Det är fullt med blåbär och lingon i de här skogarna. Och svamp. Och svamp. Jag är så dålig kantarellplockare så hittar jag aldrig något. Men det är gott man hittar. Men blåbär har vi plockat och lingon har vi plockat när vi har varit och frikampat mycket. Helt okej är det. Ja, här är en grillkåta då. Lite större än vi hade i huset, när vi bodde i hus då. Det här får kanske plats en 20 pers istället. Vi har plats kanske 10 i våran då. Och den kostar att hyra den. 700 kronor per dag eller vad det var. Jag läste det någonstans. Och här har vi en grillplats. Här är en eldstad man grillar. Så här lite vindskydd. Har man bra brasa där, va, så är det varmt här inne också, det tror jag. Här ska vi nog laga mat imorgon kanske. Ja. Vad tycker du om det? Tycker jag. Vi har ju ved med oss. Ja, vi bjuder på en liten Freedom Kitchen imorgon. Det heter ju Freedom Living, så varför inte bjuda på en Freedom Kitchen? Gör ordning tillbehör i bilen, tar grejerna hit och så lagar vi mat här. Ha? Vad säger du om det? Åh, jävlar vad jag suger på att hämta fiskespön och köpa ett kort. Alltså. Fasata vad det vakar. Ja, kolla, vakar. Jag ser det. Det vakar hela tiden. Det kliar i fingrarna. Där igen. Titta. Hela tiden. Jädrans. Här är klockan för mycket nu faktiskt på kvällen, så jag ska inte lösa fiskekort idag. Jag tror inte jag orkar det heller. Och ganska trött. Det finns ju bryggor överallt, vet du. 150 spänn för dygnskort. Det är som hittat. Hur långt kommer jag med 150 spänn med diesel på min bil? Lite långt jag kommer. Jag kommer inte ens 10 mil. Jag kommer 5 mil möjligtvis. Nej, inte ens det. Jo, 5-6 mil kommer jag med 150 kronor soppa. En härlig udde här alltså. Och det är ingen växtlighet här eller på stränderna. Undrar de har karp här i denna sjön. Karp brukar man plantera in i sjöar då. Alltså blåser man i visselpipa så fångar man in dem i nät. Eller vad det är. De har något speciellt instrument och får in dem i näten igen.
De planterar karp på våren och så tar de in på hösten. Det har jag gjort på många ställen och läst. Ja, vakar där borta. Där med, kolla. Det är så mycket insekter i luften just nu på sensommaren så att... Oj, jättre! Det var jättestor. Där ser ni den. Det hörde jag. Det blir fiskekort imorgon. Den leker. Ja, det är överallt vet du. Kokar ju fan fisk här ju. Så är det ett litet rött torp där borta då. Och den är ju privatägd. Och sen får man ju runda om man ska ta andra sidan. Och där hakar igen. Herregud vad de hörs. De retar mig. Jag undrar om de blir anställda av Åmås kommun, de här fiskarna. Folk ska köpa fiskekort. Ja, det bubblar hela tiden. Där också. Där med. Ja, det kokar i vattnet. Det kokar i vattnet där också. Där igen. Ja, det är fisk överallt detta. Ja, här är en lite fin udde också. Här fanns en bänk att sitta på också. Här behövs ingen brygga tänkte jag säga. Precis när jag såg en brygga där framme. Där är en liten brygga. Cirka 2 meter lång ungefär. Har tänkt till här då? Här behövs ingen brygga egentligen. Man står nästan på kanten här på perrongen och kastar vet du. Där har vi brygga på andra sidan. Där är en brygga. Ja, jag ser 4-5 bryggor på andra sidan här. På en kort sträcka på 200 meter ungefär. Så här har de verkligen tänkt till det. Go for Åmål. Ja, de är irriterande de här fiskarna nu. Då. Ligger på ytan när de fiskar. Ja, de fångar flugor hela tiden. Ja, där var den igen. Där. Där var den igen, uppe på ytan. Ja, jag tror att det är fångstgaranti när man köper kort. Åh, jädra, hör du den? Där borta hörde jag en kraftig. Där. Aj, ja, det bubblar i vattnet här alltså. Freedom Kitchen imorgon. Ha? Måste vi få upp en regnbåge först? Ja, vad säger som grillar fisk på grillen där borta? Ja, vad kul att se va? Se mig fightas där och så ner till midjan i vattnet och fånga upp det. Ja, det är fint här. Ja. Det blir kyligt nu då. Jag ser 5... Nej, det är inte kallt. Du, 5-6 meter från stranden. Den hoppar en också. Jag ser ungefär 5-6 ringar samtidigt nu och det är regnbågen som är på ytan här. Och sån här räddningsring här också. Den här grillplatsen på väggen. Det är bra det. Det är någon som har kvar en pantbuck där och lite annan skit. Det är tråkigt. Ja, det här kärnet är ju delat på 2 delar då va, så att det går en spång här till andra sidan så slipper man gå runt den biten i alla fall. För man kan ju gå över sjön här då. Det är ganska smalt, det kan vara 30 meter kanske över till andra sidan. Men här var det ingen höjdare att fiska med drag i alla fall ser jag ju. Här går det att fiska överhuvudtaget, det är fullt med näckrosor överallt. Och vass. Vänta på mig. Jag kommer. Jag kommer. Kommer du? Ja. Ja. Fullt med näckros här. Så att den här sjön finns nog inga, eller den här delen av sjön finns nog inga brygger heller, ser jag. Den här har de nog lämnat till sitt vanliga, säg man säger så, öde. Om regnbågen simmar hit så kan den klara sig, för här finns inga krokar i vattnet. Jag har aldrig sett någon fiska på den här sidan faktiskt. Det går knappt gå till de här stränderna här, för du ligger nere uppe i skrevet med vatten och hoppar och går där mot de här uddarna. Det är väldigt blött, är det. Ja, men det har vi väl sett. Ja, jag har sett, en eller annan så här. Jag fick här som flugfiskar. Ja, undrar var de står. De måste stå på bryggan här i så fall, vet du. Ja, men det finns väl brygga. Jag ser inte en brygga runt den här lilla delen. Ja, men det gör det nog, så då. Ja, okej, har de vardagbyxor så kan de gå ganska långt. De kan ha vatten i armhålorna.
Det funkar ju. Ja, men jag tror att de flugfiskar där. Ja. Ja, det var fint här också. Ja, någon jävel har varit och fiskat i alla fall, för här går en stig. Runt denna lilla delen. Vad är det jag sa? Nedtrampat här, men det ser ut som att det är mossa och sånt. Men här uppe är nog ju vatten, men längre på vattnet där, va, så finns det nog vatten där man finns en hål och grejer. Ja, har du djupa eller höga gummistövlar så klarar jag. Det tror jag. Men det är kedja runt. Ja, det går en bättre väg hit också, va, men det är kedja där borta med hänglås, va, så att annars hade alla husbilar stått här uppe vid eldplatsen precis. Det var lite dumt. Men vi tar genvägen här som lite grenar och sånt och lite rötter och sånt där i vägen. Vi vill bara ta spången tillbaka till bilen igen.